Tobell som vinner. Imponerande i många, många frågor som vi försöker att få. Han är i alla fall inte så där våldsamt bra med från start. Vi har några snabba där invändigt. Det är Emil och det är nummer ett, Nili Lobel, som öppnar våldsamt. Max Tobell har tagit sig fram som tredje, fjärde häst. Ut i spåren. Kallit har startat bra. I andra paret utvändigt. Stig och Johansson, Emil försöker nu backa. Backa ner hellre ryggen. Det blev lite trångt där inne i kurvan. Och Max Tobell har startat mycket, mycket fort. Han har kommit upp på utsidan och tagit nummer ett, Nili Lobel. Och han läver det så fall få ledningen. För inte tänker väl Johnny Takte svara. Där kör vi första 500. Jag har en 9 på min klocka. Och då är det Max Tobell, nummer 8, som har tagit ledningen. Max Tobell som vi hoppas få se i elitloppet sen. Nu ska vi se hur han klarar av den här starka öppningen långt ut i spåren. Bakom följer Nili Lobel. Kallit hamnar på positionen utvändigt. Dödspositionen som följer också nummer 2, Emil, som utanför sig har nummer 4, Besic. Så följer Great Sing och Lord Quick. Nummer 3 har hamnat ute till tredje spår. Så följer också Abbey Ross och så följer också Jättriv. Där har ni hela fältet. Max Tobell, nummer 8, med Veijo Heiskanen i sulken, öppnar första varvet efter en 12,5. Jag tycker att Max Tobell är nästan fräschare och finare nu än när jag såg honom förra året i elitloppet. Han är rund och fin i sin typ. Och idag går han ju heller inte med såna dubbla huvudstänger, utan han är helt ren från sånt. Och det tycker jag är ett snyggt jobb man har gjort med honom. Kallit om på utsidan. Nu ska vi se hur mycket Max Tobell jobbar. Han har ju inte startat så mycket på det blir mjölksyra in på upploppet. Det är Max Tobell. Det är Kallit som gör ett otroligt bra lopp utvändigt. Men som har svårigheter. Max Tobell bara rusar undan. Och han imponerar verkligen. Han skaffar sig inte en längd. Det blir två längder. Det blir tre längder. Han bevisar att han är utan tvekan en utav världen. Bästa travhästar, han passerar mållinjen där. Och loppet har gått väldigt fort. Tyvärr så kan jag inte säga exakt den sista 500 rörelser. Runt en 12 blev med, så det ska väl ligga runt en 12 kan jag tänka mig.